Före tidens början blev människohjärtat berett för att rymma det eviga, det gudomliga ljuset. De många ljusen vi tänder i juletid vittnar om vår längtan efter ljusbarnets födelse inom oss själva. Efter sanning och frid och evig kärlek. Advent är mörker och kyla. Vi tänder ett ljus och ber om hjälp att ta hand om varandra och leva tillsammans i fred. Ge oss din kärlek, din frid. Amen.